Jag har fått en till glossybox och min prenumeration hade gått ut så att jag har förnyat den. Så det här är ju januariboxen. Och de har gjort om så här, det är ett nytt så här, vad ska man kalla det, märke som skickar den här, så att jag, om inte jag öppnar dörren så kommer de lägga den utanför dörren. Det är inte så jättebra tycker jag. Ifall de typ tar den eller något sånt. Ingen bra idé, men du sa på Daniel hemma att han kunde ta emot det här paketet. Så jag tycker vi sätter igång på direkten. Om ni hör att jag är för kyl fortfarande, ifall ni hör att jag låter. Plus att jag har ju en ny surplatta nu, så att nu blir det lite bättre kvalitet, hoppas jag. Det verkar så faktiskt. Det här är min glossybag. Det är en vanlig rosa låda. Det här är en sån här kort. Precis ut som vanligt. Och så här ser det ut. Jag öppnar den som vanligt. Vi ser. Först är det lipglide. Den här. Den ser så här. Den ser. Han vill alltid vara med på film. Lilla pris. Det ser så här. Och det är... Det står ju inte vad färgen heter tyvärr. Men den ser ut så här. Lite... Vad ska jag säga? Lite nästan perskarosa. Så här. Jag ska läsa om den. En lip gloss som är superpigmenterad. En matte finish. Du får resistiv färg och fantastisk hållbarhet. Den är bredspets perfekt och smidig att applicera färgen. Läppstift och läpppenna i ett. Originalprodukt. 149 kronor. 2D. Nu antar jag att det är. Ja, ser inte. Där. Nika G. Ska vi se vad det är. Det är den där. Makeup-svamp som är bra grepp för att perfekta basmakeup. Fukta svamp och applicera produkten genom små lätta rörelser. Använd bredbotten för större områden. Toppen för att komma åt alla håll. Originalprodukt kostar 169 kronor. Och det är den här som är original. Eyebrush fix. Eller FX. Blending spoon. Jag har någon liknande som han inte är riktigt liknande. Så här ser den ut. De har hört att det ska vara jättebra. Så det blir spännande. Och sen... Är den här? Ja, det är det. Så ska jag visa först. Så ser den ut. Gullig liten sån här förpackning. Läggs ut. Ser den som en liten sån här tub.
så är det såhär vit handkräm. Så den blir verkligen spännande att pröva. Och det står, den är djup uppe, en djup återfuktning på lotion, här både lotion som gör huden len och smidig och mörker för mjölkperioden, ger lätt effekt som olja och vitamin A i återfuktningsgörande reparerar huden. Och det var en kropp, lotion. Man kan säkert ha det som handkräm också skulle jag tro. Så är det så här. En ansiktsrengörare. En gullig liten. Just det, det är för när modulören är originalprodukt så 269 och 240 milliliter. Ja, det finns en större, tror jag. Nu ska vi se. Jag ska visa den här såg ut. Såhär. Vitsmörja. Och skin cleansing. Skonsam rengöringkräm. Som mest välkända produkt. Huden rengör utan rubba deras naturliga fetter, använder med eller utan vatten för att äckligt lösa upp smuts och makeup. Chetta fils tror jag märket heter. Tröst, du sitter i vägen. Det ska vara mest kända produkt. Nu ska vi se vad det gör. Och den här. Pitrus. Jag lägger mina saker. Jag lägger dem där istället. Noa Relaxex. Relaxationsdryck. Ser det så här. Ser god ut. Nu ska vi se. Ser relaxationsdryck som kombinerar med en forskning som tusenåriga traditioner. De aktiva ingredienserna från 15 koppar grönt te och melissa bidrar till minskad stress och ökar fokus utan att göra dig trött. Den ska bli kul att testa. Och nu sista. Det är faktiskt choklad. Nelly. Jag vet inte om ni ser så bra. Och det står Toms Nelly. Det är smörk choklad bonus. Och det är en väldigt bra att det är en bonus. Ja, det är ju för det 60 bonus detta. Den är god, fyllig, mörk choklad med djup intensiv smak, sötan och extrakt. Stevieimplantat som plantat är högt och innehåller konstfiber, innehåller 70% kakao, naturligt kakaosmör, naturligt gott utan tillsatt socker. Originalprodukt kostar 12 kronor och 30 i och där är originalprodukt. Så att de inte, jag brukar inte gilla mörk choklad, men vi får se om jag gillar den. Jag tänker bara sådana. Det står packer.
drycken och rengörs ansiktet. Det var allt. Nu var det slut. Hoppas ni tyckte om det ni såg. Och jag tänkte... Jag har tänkt att göra en video. Men jag vill vänta på den här nya. Och det har tagit tag. Jag beställde den 26 december. Liksom, och den kom inte... Jag hämtade den inte förrän i lördags, tror jag, va? Så att jag väntar väldigt länge på den här. Därför inte har kommit någon på länge. Men jag tänkte försöka komma ifall... kan jag inte prata. Jag tänkte göra någon nästa vecka, tror jag. Så håll ögonen öppna. Så ses vi. Hej då!